till 50 nu med en gång då. Ja. Så håller vi 50 hela vägen. Jag väntar lite, jag vill bara fläcka och snygga. Jag håller på att kyla ner. Jag ställer till. Det låter rätt mycket den här fläkten. Ja. Alltså jag sticker ju efteråt sen också. Ganska långt. Så det är ingen idé.